Alltså det att han avskrevs så tidigt i det första skedet så att säga, ja det var ju ett, måste man väl säga, var ett misstag. Sent på kvällen den 28 februari 1986 var Mårten Palme 24 år gammal. Han hade just besökt biografen Grand i Stockholm tillsammans med sina föräldrar Lisbeth och Olof Palme. Nu, 34 år senare, kan mordet vara på väg att klaras upp om vi ska tro åklagaren Christer Petersson. Varmt välkommen till den här intervjun, Mårten Palme. Tackar, tackar. Ja, vad säger du, Mårten, om de besked vi nu får ifrån åklagaren Christer Petersson? Hur reagerade du när du fick höra honom säga att vi kan vara på väg att klara upp mordet på din pappa? Nej, men det är ju såklart glädjande och överraskande. Vi hade inte på något sätt fått några förhandsinformationer om det här. Men det är ju bra liksom att de tror sig ha fått sådana informationer så att de kan säkert säga vem som är mördaren så att säga och vad bakgrunden till mordet är. Blir du överraskad över att det här kommer nu? Ja, det måste jag säga. Mm. Har det förekommit några kontakter mellan familjen och åklagaren? Har ni fått någon information på senare år om hur arbetet går med utredningen? Nej, kan man säga. Vad tänker du om det? Nej, men alltså jag tycker att det är, jag respekterar det, för att jag menar, det är ju väldigt angeläget att de klarar upp det, och jag förstår att de vill hålla det hemligt så att säga. Vad skulle det betyda för dig och för familjen om polisen kan presentera säkra bevis på vem mördaren är? Nej, det vet jag inte, inte något konkret, men det är ju klart att det är, naturligtvis är det ju en, vill man ju veta så att säga, bakgrunden. Det har talats mycket om den här så kallade Skandiamannen på senare år, Stig Engström. Han har tidigare varit aktuell i Palmeutredningen, men han avskrevs i ett tidigt skede. Vad tänker du om det idag, att han avskrevs? Alltså det att han avskrevs så tidigt i det första skedet så att säga, ja det var ju ett, måste man väl säga, var ett misstag. Mm. Det har pratats mycket i den här utredningen genom åren om alla misstag som polisen har begått och misstag som har begåtts i utredningen. Vilka misstag tycker du har varit allvarligast? Ja, det vet jag inte riktigt. Nej, men alltså, det är så många andra som har påpekat de där misstagen. Men det är klart att man kan väl också framhålla att det ändå har skett mycket bra polisarbete i den här utredningen också. Jag menar, det är en enormt stor utredning, och det är naturligtvis väldigt svårt med såna här så kallade spaningsmord, och uppklarningsprocenten är ju så obetingat väldigt låg. Och i den här utbildningen kan man ju säga att de har ju kommit väldigt långt i många olika avseenden. Och materialet är ju väldigt omfattande. Så att det finns en tendens att man bara framhåller de negativa sakerna och misstagen, men det finns också exempel på bra polisarbete, tycker jag. Tycker du att det har varit för mycket fokus rent av på det som har varit dåligt i Palmeutredningen? Ja, det kan man väl säga. Ja, det tycker jag. Och framförallt personer i media som har framhållit stora misstag, men media själva har inte bidragit till någon större klarhet heller, tycker jag. Vad är det för klarhet du har väntat på genom alla dessa år? Alltså det är ju konklusiva bevis såklart för vem som är gärningsman. Hur tolkar du åklagaren nu? Tror du att vi kommer att få se några klara, tydliga bevis? Ja, det tror jag. Det är så tolkar jag nog åklagaren.
Din mamma, hon dog hösten 2018. Det har uppgetts att hon var kallad till ett nytt förhör, men det förhöret blev aldrig av för att åklagaren blev sjuk. Ja, just det. Vet du vad hon hade tänkt säga? Nej, ingen aning. Alltså, det var ju polisen som ville ha ett nytt förhör. Men, men vad de förhören gällde, det har jag ingen aning om. Det visste inte Lisbeth heller. Nej. Det var jag som de kontaktade via mig, så att säga. Okej, okay, det var du som hade kontakten? Ja, så att jag kontaktade henne. Vad var det du fick veta då? Var det bara att Christer Petersson och utredningsgruppen ville hålla ett nytt förhör med din mor? Ja, det var det faktiskt. Inget annat? Nej. Din mamma var ju... De sa i och för sig att de hade ett nytt spår på gång, men att de inte ville säga vad det var, vad det innehöll, så att säga. När skedde det samtalet? När fick du det samtalet? Det var hösten 2017. Mm. Ett år innan din mamma gick bort. Ja, just det. Precis. Hon var ju, Lisbeth, sedan tidigare säker på att gärningsmannen var Christer Pettersson. Ja. Vad tänker du om det idag? Nej, men alltså, hon var, det kan jag intyga, att hon var liksom säker på det ända in till sin död. Så att, fanns ingen tvekan överhuvudtaget från hennes sida? Nej, alltså jag tog inte upp det särskilt ofta. Hur mycket har ni överhuvudtaget i familjen pratat om det som hände 1986? Nej, egentligen inte så mycket. Men det kom ju upp någon gång. Men har det varit svårt? Hon ändrade sig aldrig om... Ja. Nej, det tycker jag kanske inte. Men det har ju inte funnits så mycket anledning att ta upp det. Nej. Kan jag tycka. Avslutningsvis tillbaka till den här skandiamannen Stig Engström. För du har sagt att den man som du såg utanför biografen Grand den där kvällen 1986, att han var lik skandiamannen Stig Engström. Ja, det kan jag tycka. Ja. Det tycker du? Ja, ja. Vad tänker du om att mördaren kanske är död idag? Om mördaren är skandiamannen så är han ju död idag. Och då kommer en domstol aldrig att pröva skuldfrågan. Det kommer aldrig att utdömas något straff. Vad känner du inför det? Nej, det är klart att det hade varit mycket bättre om han hade dömts. Det hade varit ett... Och såklart. Mm. Men nu är det som det. Nu är det som det är. Stort tack för den här intervjun, Mårten Palme. Tackar, tack.